Vad svarade jag till? För min tanke var, är det någon som är och kommunicerar vid bordet för min ghost-mätare går igång där. Är du med vid bordet och kommunicerar via den också? Är det det du säger ja till? Nu håller jag den i handen. Kan du kommunicera via den? Kan du få igång antingen den i handen eller så kan du få igång de andra apparaterna som står där ute. Du har en musikbox, du har Flux, du har motion sensor, du har REM pod och du har ghost balls också. Kan du gå fram till någon av apparaterna? Kan du kommunicera med mig? Jag undrar vad som skulle hända om man vände musikboxen åt hallen. Jag har aldrig gjort det, hörni, tänker jag på. Jag ska prova det faktiskt. Nu kommer de att pipa här. Då känner jag av mina steg. Kan du backa från musikboxen? Oj, Jesus. Kolla, kolla. Tack för att du försöker få igång musikboxen. Kan du få igång den mera? Är det någon som står där i hallen och försöker att kommunicera? Kolla. Och REM-podden går igång också. Tack, tack. Kan du backa? Kan du backa? Tack så mycket. Jag är jättetacksam. Kan du fortsätta spela på musikboxen? Kan du använda den till att svara ja och nej? Tack så mycket. Jättetrevligt. Välkommen. Tack. Är du en man? Okej, du är en man. Okej. Är du familjemedlem? Okej. Kan du vara min pappa? Okej, är du min pappa? Okej, tack så mycket. Hej pappa. Tack snälla. Jag vet att du älskar musik och jag är inte förvånad över att du går till musikboxen. Mår du bra på andra sidan? Ja, du säger ja. Mår du bra på andra sidan? Har du det bra? Pappa, har du det bra på andra sidan? Är du okej? Jag har en apparat i min. Ja, du är okej, det är bra. Bra, vad glad jag blir att höra det, pappa. Pappa, när du dog, kom du till mig för att jag skulle hjälpa dig att komma över till den ljusa sidan? Hade du problem? Hade du problem att hitta rätt? Ja, jag vet. Ja. Jag vet pappa, jag vet. Älskar dig. Ja, jag vet att du älskar mig också pappa. Tack så mycket.
Jag var på kyrkogården idag, pappa. Det... Ja, vet du om att jag var där? Ja, du vet om att jag var där, okej. Men jag hittade inte, tror jag, gravarna, pappa. Var du med där bland de som kommunicerade med mig? Fanns du med där och beskyddade mig, pappa? Fanns du med där? Nej, okej. Var det någon annan ifrån familjemedlemmarna som var med och kommunicerade? Okej, vad bra. Var det moster Sofia? Okej. Okej, vad bra. Tack snälla. Är moster Sofie här? Är moster Sofie med dig här, pappa? Okej. Är Dana här också? Okej. Är moster Dana här också? Ja, okej. Tack, pappa. Nu är du bland dina syskon. Ja. Har ni det bra alla där? Nej. Ja. Både ja och nej. Är det ja och nej som svar, pappa? Ja, okej. Okay. Är det bråk? Och... Ja, okej. Okay. Det är bråk och tjafs där också. Okej. Okay. Ja. Ja, jag vet att ni kan bråka och tjafsa. Pappa, det här med min bröst... Okej, okay, tack, tack. Pappa, det här med min bröstkorg... Är det bara... Ja. Tack, tack. Är det bara en inflammation och ingenting annat? Okej. Okay. Så det är bara inflammation då? Ja, det där var du inte säker på. Du är inte säker på det. Är det så att, pappa, du vet inte svaret? Ja, du vet inte svaret. Okej, okay. Tack så mycket. Pappa, när mamma var på sjukhus... Ja, när man var på sjukhus sist räddade jag hennes... Nej, men lyssna på frågan. Nu var du väldigt ivrig. Ja, jag räddade hennes liv. Tack så mycket. Är det bara pappa här som svarar? Är det flera som är här? Är det flera som är här? Är det fler som är här? Okej. Okay. Kan ni använda fluxen och svara ja också? Är det fler som är här? Svara via fluxen också. Gå fram till lilla pyramiden. Kan ni gå fram till pyramiden? Ja, du svarar via musikboxen. Den tycker du bäst om, pappa, va? Ja, jag förstår det. Pappa, är du med mig och hjälper mig med det som jag behöver? Ja, du är med mig. Okej, okay, tack. Är du med min bror? Är du med brorsan också? Ja. Är du med min syster med? Nej. Ja, är du med henne? Ja, du är med henne. Okej.
Tack pappa. Pappa, får jag fråga en allvarlig fråga? Tack så mycket. Tog hon pengarna och stal hon från mamma? Stal hon? Okej. Är det så, pappa, är det så som mamma säger att hon gav henne extra tabletter för att sova? Gav hon henne extra tabletter för att sova? Okej. Tack så mycket pappa för att du svarar. Kan du spela hela musikstycket pappa? Försök att gå jättenära den, då kommer den att spela. Ja, spela mera. Du är jätteduktig pappa. Tack så mycket, och du svarar via Flux också. Tack, tack. Jag är jätteglad att du är här pappa. Ja. Är mina mostrar med här också? Pappa? Är mina mostrar med här också? Okej. Okay. Fastrar också? Nej. Är farmor här då? Är farmor här, pappa? Nej. Ja. Är mormor här och vakar över mig då? Ja, det har varit snabbare, ja. Okej. Okay. Ja, vad bra, vad glad jag blir. Tack för att ni vakar över mig. Tack för att ni hjälper mig. Jag är jättetacksam. Jag vet inte vad jag ska fråga mera. På andra sidan, pappa. Äter ni mat och så? Okej, okay, så ni äter mat. Är det bra där? Är det fred? Är det fred på andra sidan? Okej. Okay. Men finns det samma bråk så som det finns här att människor bråkar? Tack, tack. Ja, jag hör att det finns. Tack så mycket. Det är bra att ni provar på, att du provar på alla apparater. Pappa, kan du backa från apparaten, tack. Tack så mycket, pappa. Om du går nära antennen, pappa, om du går nära antennen, så kommer den att låta och blinka med lampor. Gå nära antennen, och det finns en boll där också. Du som det finns en boll där pappa som du också kan använda. Kan du använda den? Ja, backa. Tack så mycket. Kan du backa, är du snäll pappa? Tack, tack. Backa. Jag ska sätta in laddaren, hörni. Tack, tack. Kan du komma fram till mig pappa och svara via Ghost-apparaten också. Om du kommer nära apparaten här så kommer den att lysa med lampor. Kan du komma nära mig? Kan du komma nära mig pappa? Ja, kom nära mig. Jag håller en apparat i min hand. Och om du kommer nära den och rör vid den, då kommer den att lysa och låta.
Ja, jag vet att du gillar musikboxen och att du svarar mig, men kom. Jag håller den här i handen, hörni. Jag vet inte om det syns. Får se om han kommer och får igång den. Ser ni, den är inte mottaglig för telefon. Nej, det var bra. Men i och för sig, jag har ju den på off-läge, flygplansläge, så det är inget konstigt. Pappa, kan du komma och sätta igång apparaten som jag har i handen också? Kan du få den att låta? Den kommer att ge ifrån sig toner. Titta, om jag stänger av den och så sätter jag igång den, och så som den kommer låta i min hand, så kommer den låta om du kommer nära mig. Ser du? Så kommer den att låta. Om du kommer och rör vid den så kommer liksom den lysa upp och ge ifrån sig toner. Kan du komma? Kom nära till apparaten här som jag har i handen. Kan du komma nära apparaten som jag har i handen, pappa? Du gillade musikboxen verkligen. Jag vet att du älskade musik när du levde och du älskade dansa. Dansar du fortfarande och sjunger? Ja, det är bra att du fortsätter med det. Du var väldigt bra på att dansa tango, hör du. Ja. Har ni, pappa, jag har en fråga. Om du backar ifrån apparaten så får jag fråga frågan. Använder ni pengar på andra sidan? Använder ni pengar, det materiella där? Nej. Okej. Ni använder inte det materiella. Stämmer det, pappa? Förstår jag det rätt? Ja, okej. Okej, på andra sidan, är det varmt? Är det bra väder där? Nej, okej. Har ni vinter också där, pappa? Har ni vinter där också? Kan det vara kallt också? Ja, okej. Så det är inte bara guld och gröna skogar med andra ord. Att man är bara i bra väder. Okej. Tack. Backa. Kan du backa, pappa? Tack. Nej, backa. Du försöker, alltså kolla, han försöker verkligen sätta igång musikboxen. Tack. Backa, pappa, backa. Tack, backa. Det där är en temperaturförändring, hörni, som sker. Okej, kan ni backa från appen? Pappa, backa. Backa till hallen. Eller så kan du backa framåt. Ja, tack. Backa. Tack. Kommer du att kommunicera via REM-podden nu, pappa? Om du går fram till antennen så kommer den att låta. Det är bra att du använder flera apparater. Då ser du att de inte är farliga. De kommer inte skada dig. Och jag har en apparat i handen. Om du kommer fram till mig så kommer den att låta och ge ifrån sig ton också. Och lysa upp. Kan du få igång den också? Nej, tack. Ja, du visar att du är mellan REM-podden och musikboxen. Står du mellan där?
Okej. Tack, tack. Kan du backa? Tack så mycket. Kan du få igång apparaten i min hand också? Om du kommer nära mig, om du kommer till mig, så kommer den också att låta. Kom till mig, pappa. Ja, kolla hörni. Alltså, gud. Kom, pappa. Rör vid apparaten som jag har i handen. Då kommer den att låta. Kom och rör vid apparaten som jag har i handen så kommer den att låta, pappa. Alltså, kolla. Tack, tack. Men kom och sätt igång apparaten som jag har i min hand också, pappa. Kan du backa ifrån instrumenten? Backa från dem och så kommer du fram till mig här. Och får igång apparaten som jag har i handen. Kom och få den att lysa upp. Kan du komma och få den att lysa upp, pappa? Ja, men kom då. Stå inte vid musikapparaten. Jag vet att du älskar musik, men kan du komma fram till mig också? Är du snäll? Alltså, ser ni, hörni? Det här är helt, helt otroligt. Jag är så glad att min lilla pappa är här. Ja, jag är jätteglad att du är här, pappa. Kan du komma och sätta igång apparaten som jag har i min hand? Jag har en mätare. Och när du kommer nära den, då kommer den också att låta. Kan du sätta igång den? Du har varit duktig och satt igång alla, nästan alla apparater. Undrar om du har satt igång ghostbollarna. Har du satt igång ghostbollarna? Kan du sätta igång dem kanske? Och kan du komma och sätta igång den här som jag har i min hand? Pappa, jag har en apparat i min hand. Om du kommer nära mig, då kan du se. Då kan du se den. Om du kommer nära den, då kommer den också låta. Kan du komma? Ja, men kom då. Om jag kommer, kommer du sätta igång apparaten? Men kan du inte komma och sätta igång den? Jag sitter så bra, jag vill inte resa mig upp, jag har ont i mina ben. Kan inte du komma och sätta igång apparaten istället? Ja, kom då. Jag ser att du har hakat upp dig på musikboxen ordentligt. Är det pappa som är här fortfarande? Om, pappa, om det är du, kan du svara via någon annan apparat också, inte bara musikboxen? Kan du svara via någon annan apparat också? Du har Flux, du har motion sensor, du har REM pod, du har bollarna där. Ska vi se. Och här är jag. Jag har också en annan apparat i min hand som du kan använda och svara igenom också. Om du kommer nära den så kan du sätta igång den här också. Och då kommer den att, låta. Och lysa upp. Kan du få igång den? Ah, han har gått fram till REM-podden. Hej, hej! Är det bara du som pratar, pappa? Kan du gå fram till REM-podden igen och kommunicera? Kan du få igång REM-podden igen, pappa? Jag blir glad att du använder alla apparater som jag har hemma. Ja, du har fastnat på min musikbox alltså. Wow.
Kan du gå fram till den podden igen eller i maskinen som jag har i min hand och sätta igång den? Om du kommer nära mig så kan du sätta igång maskinen som jag har i handen. Nej, kolla, REM-podden. Tack, tack. Tack för att du sätter igång REM-podden, pappa. Tack, tack. Kan du få flera lampor att lysa, pappa? Kan du gå ännu närmare den apparaten? Pappa, kan du gå närmare apparaten och få flera lampor att lysa? Kan du gå tillbaka till REM-podden då och få samma lampa att lysa då? Eller till någon annan apparat förutom musikapparaten? Pappa? Okej, om jag frågar så här, är ni flera här? Är det mera, är det någon annan som är här förutom pappa? Om det är så, om det är jag, kan ni gå fram till någon annan av apparaterna och sätta igång den, inte musikapparaten? Pappa har kommunicerat via musikapparaten, men kan ni andra kommunicera via de andra apparaterna som är där? Kan ni göra det? Jo, men ni gjorde ju det. Tack så mycket. Tack så mycket. Åh, ni är jätteduktiga. Kan ni sätta igång apparaten som jag håller i min hand också? Om ni kommer nära den och rör den, då kommer den också gå igång. Kan ni komma och få igång den också? Jag har den i min hand. Då kommer den att låta och lysa upp. Kan ni få den här som jag har i handen lysa upp också? De andra som är här, är ni familjemedlemmar till mig också? Om ni är familjemedlemmar, kan ni... Ja, pappa, kan du backa från musikboxen nu? Om ni är familjemedlemmar, kan ni gå fram till någon annan av apparaterna och röra vid den? Vid dem? Antingen REM-podden eller apparaten som jag har i handen. Okej, okay, så ni är familjemedlemmar. Okej, okay, tack så mycket. Tack. Tack. Är det familjemedlemmar från mammas sida? Om det är familjemedlemmar från mammas sida, kan du lysa upp flera lampor? Gå närmare. Gå närmare. Är det familjemedlemmar från pappas sida då? Är det från pappas sida som är här bara idag? Om det är så, kan du gå fram till den podden igen? Kan du gå nära antennen där och sätta igång den eller någon annan apparat förutom musikboxen? Jag ser att ni tycker om både den podden och musikboxen. Tack så mycket. Och ni har ghostbollar där också. Det finns bollar som ni kan sätta igång. Ja, ah, okej. Okay. Så det är bara pappas familj här. Okej, okay, tack. Är det du som är med då? Är farmor med här? Pappa, kan du backa från musikboxen? Sluta. Nej. Farmor, om du är en av dem som är med här, kan du gå fram till den podden igen? Och röra vid den om det är farmor som är med. För du är den enda, tror jag kan tänka mig, som kommer. Farmor. Nej, okej.
Är det någon annan då? Är det någon moster? Är det någon faster som är med här då? Faster? Okej. Okay. Är du den fasten som jag har drömt om? Har du kommit till min dröm? Kan du gå fram till den podden och använda den? För du ser pappa älskar musikboxen tydligen. Är du faster till mig? Fast på längre håll. Kan du gå fram till den en gång till? Kan du gå fram till den podden? Nej, du är inte fast där. Okej. Okay. Wow, alltså de älskar musikboxen verkligen. Kolla hörni. Okej, okay, om inte du är faster och inte farmor. Är du någon av mina farbröder då? Nej, pappa sluta. Gå ifrån musikboxen är du snäll. Backa. Backa är du snäll. Nej, nej. Låt de andra få svara via de andra apparaterna. Jag är jätteglad att du svarar pappa. Det är inte det att jag inte vill att du ska svara, men jag vill att du de andra ska få svara också. Farmor, är du här? Om farmor är här, kan hon svara ifrån någon annan apparat? Pappa, backa. Farmor, är du här? Pappa, jag hör att du svarar och jag hör att du är här. Men jag vill att farmor ska svara. Svarar du via musikboxen också, farmor, om du är här? Okej. Okay. Kan du svara ifrån någon annan apparat också, farmor? Ja, sätt igång en annan apparat. Farmor, kan du gå fram till någon annan apparat och svara, använda den också? Är farmor här och pratar? Är det... Farmor, om du är här och pratar, kan du använda någon annan apparat? Nej, jag vill inte att du använder musikboxen. Kan du använda någon annan av apparaterna? Pappa, kan du sluta, snälla? Du är envis som en åsna. Ja, jag vet att du är jätteglad. Jag älskar dig, älskade pappa. Okej, kan du spela hela musiktonen då? Sätt igång hela musiktonen då. Nähä. Det tänker du inte. Varför då för? Ja, men du gjorde ju det nu. Du satte igång den. Ja, spela hela får jag höra då. Om du går närmare den så kommer den att spela hela. Gå närmare den. Tänk att musikboxen är så bra för din del, pappa. Helt otroligt. Jag är lite paff samtidigt som jag är jätteglad att du är här. Tack för att ni har varit och kommunicerat med mig. Pappa, kan du göra en sista grej eller någon annan som är här?
Jag ska tacka er och jag vill att ni går tillbaka till där ni kommer ifrån med lugn och ro, positivitet, kärlek, omtanke, i ljus och kärlek. Ni ska inte vara här och skapa onödiga situationer, utan ni ska bara vända tillbaka. I Jesu Kristi namn. Ja. Gud är med er. Änglarna är med er också. Ja, änglarna är med er. Det är bra att ni vet det. Tack för att ni använder de andra apparaterna. Kan ni göra en sista grej? Får jag be om en sista sak? Ja, kan ni sätta igång bollarna också? Det ligger två bollar där bredvid musikapparaten. Kan ni sätta igång dem också? Ja, tack så mycket. Sätt igång bollarna. De ligger på golvet där bredvid musikapparaten. Inte den röda apparaten, utan det ligger bollar där. Om ni går fram till bollarna. Kan ni gå fram till bollarna? Visa verkligen folk att ni är här. Sätt igång bollarna också. Så att de får vara med. Kan ni göra det? Inte den podden. Ja, det är ju lampor på där. Men det finns bollar bredvid. Kan ni sätta igång dem också? Ja, ni sätter igång REM-podden och ganska ordentligt också. Wow. Tack så mycket. Om du går närmare, kan du sätta upp flera lampor? Kan du få flera lampor att lysa? Gå närmare den. Ja. Är det pappa som är nära den apparaten? Är det du som är där? Om det är så, kan du gå närmare den och lysa upp flera lampor? Få flera lampor att lysa på den podden. Kan du få den blåa lampan att lysa på den podden? Eller den lila? Jag kommer inte ihåg vilka färger det finns nu där. Men kan du få andra lampor att lysa där också, pappa? Är det du som står där och kommunicerar? Pappa, är det du som var nära REM-podden och kommunicerade? Om det var du, kan du gå tillbaka till den? Ja, kan du gå tillbaka till REM-podden? Till apparaten som är bredvid musikboxen, kan du gå till den? Kan du gå till den? Nej. Om det var någon annan som var och kommunicerade via REM-podden, kan den som var där, kan du gå fram till den en gång till och få igång den, är du snäll? Och kan ni få igång bollarna också? Hoppas att ni har fått igång dem. Det vore jätteroligt. De är ju inga ljud ifrån sig, så då är det lite svårt. Kan ni få igång bollarna? Pappa, backa ifrån musikboxen. Jag är trött på att höra den nu. Okej, då avslutar jag den här kommunikationen. Och så önskar jag att ni går tillbaka till dit ni kommer ifrån. Tack för att ni har varit med här och kommunicerat. Jag skickar er i Guds
namn, i Jesu Kristi namn. Gud är med er, och änglarna är med er också. De tar hand om er, ser till att ni har det bra, att ni har allt. Och jag skickar er iväg på ett väldigt positivt sätt. Med ljus och kärlek. Och all kärlek till er. Och en stor tacksamhet för att ni har varit här. Och tagit er tid att verkligen kommunicera med mig. Jag är jättetacksam över pappa, du gillade musikboxen. Det är jätteroligt. Kan du spela hela låten utan avbrott, pappa? Om du går nära musikboxen så kan du spela låten, hela låten. Kan du göra det? Som hej då och som tack. Och de har gått nu, hörni. Ja, okej, kan du spela hela låten, pappa? Det är det sista jag kommer be er. Och sen får ni gå, för sen ska jag gå och lägga mig och sova. Orkar inga mer. Okej. Men ljus och kärlek, gå i frid. Tack för att ni har varit med, och tack hörni för att ni har varit med och kollat också. Ha det gott!